Hej mina vänner och välkommen till en av mina odlingsstationer som du ju har sett en del under den här vintern. Det är roligt att få sitta här igen och när plantorna har kommit upp lite grann och få se hur de ser ut lite mer på nära håll. Även om du ser dem på lite längre avstånd idag kanske. Jag heter Sara Bäckmo och jag driver Nordens största trädgårdsblogg på sarabackmo.se och sarabackmo.com för er som läser och följer från andra länder än Sverige. Varmt välkommen hit. Idag vill jag göra någonting som jag inte brukar göra så himla ofta, nämligen uppmana dig som tittar att faktiskt prenumerera på min kanal. Och också gärna lämna en tumme upp, en gilla-markering till de videos som du ser från min kanal. Och hemskt gärna också lämna en kommentar när du ser någonting som du tycker om. Och det här är i första hand en feedback och en uppmuntran till mig förstås som gör videos som du kan ta del av alldeles gratis. Men det är också en liten hint till YouTube om att den här kanalen har ett innehåll som jag uppskattar. Och om du prenumererar, gillar och kommenterar så finns det större chans att YouTube väljer att visa mina videos för fler som kan vara nyfikna på innehållet. Och det vill man ju hemskt gärna. Så det är en uppmaning. Tryck gilla och kommentera och prenumerera hemskt gärna på kanalen. Idag så tänkte jag prata om någonting som är högst aktuellt både för mig och för andra odlare vid den här tiden på året. Nämligen den ständiga frågan, när ska jag plantera om? Jag går flera gånger om dagen faktiskt när jag är här på Berghem och tittar på mina plantor och dividerar och tänker för mig själv om när det är dags och i vilken ordning som jag ska göra saker och ting. Det är mycket av ett pussel. Men innan vi går in på det så tänkte jag plocka upp en fråga från förra veckans video som handlade om vitlök. När jag för en gångs skull var ute i trädgården och filmade. Hoppas snart kunna göra det mer. Men det är också så himla roligt att kunna vara inomhus och prata om sådder. För det är någonting som jag inte har kunnat göra så mycket när jag bara har filmat hemma på skillnadens. Det här är en fråga från Pia apropå vitlök. Om man inte satte vitlök i höstas, går det att få tag i och sätta nu tidig vår? Den här videon spelas in i början av mars 2020. Får man då en skörd i sommar och höst? Det här är lite klurigt. Vitlök sätts normalt på hösten. Alltså låt säga september, oktober, november, kanske till och med december, beroende på var vi odlar. Så man brukar säga att den ska gärna ner så sent som möjligt på hösten. Och det är för att den behöver en period i kall jord för att förbereda sig. Och sen börjar den växa rekordfort på vårkanten. Det är ju några av de första liksom växterna som tittar upp i jorden och det kan redan ske sen höst och vinter till och med. Och där på vårkanten så växer löken till en liten rund boll och det kallas för enhetslök. Ibland så ser man färsk vitlök i mataffärerna som inte är större just än en boll. Och den här bollen har inga klyftor. Så sen på försommaren så börjar löken att klyfta sig och klyftorna växer sig större och större. Och sen skördas vitlöken från juli, augusti ungefär. Då. Och om man då sätter vitlök på våren så hinner inte vitlöken passera alla de här stadierna så att det inte är säkert att man har en klyftad vitlök att skörda på sensommaren. Men däremot så kan du få jättefina enhetslökar, de här runda. Och det kan ju vara värt nog så mycket. Och säkert är det någon rackare som ändå sätter vitlök på tidiga våren och lyckas få klyftad vitlök i någon form tidigt på hösten eller senare på hösten beroende på hur länge vitlöken kan stå i landen. Om den står för länge så är risken stor att den ruttnar när det blir väldigt blött i markerna. Dock vill jag då säga också att det är väldigt svårt på våren att få tag i vitlök. Den kan vara av rätt taskig kvalitet om man köper väldigt sent. Så det bästa är att i så fall ta någon lök som du har kvar sedan förra årets skörd och sätta klyftor av, alltså en egen vitlök. Eller om du kan få av någon vän som har kvar. Jag rekommenderar inte att köpa vitlök i affären, alltså matvitlök att sätta. Och jag beskriver anledningarna till det i en video som jag har publicerat i den här serien med veckans tips då, tidigare. Så kika gärna på den. Prova, Pia. Prova att sätta vitlök. Se vad det blir. Om inte annat så kan du äta blasten och den är ju nog så härlig att äta och sätta smak till maträtter och så. Det var den frågan. Det här året har ju jag ett
tema för mig själv. Jag gör ju en hel del ganska nördiga saker som jag skriver om och filmar om och sådär. Det är 10:e året som jag själv odlar min stora köksträdgård hemma. Och när jag har kommit en bit här så vill man ju prova på nya saker och experimentera och dokumentera sådana grejer. Men jag ser också det som en otroligt rolig utmaning som jag gett mig själv, att verkligen försöka grotta ner mig i de här nybörjarsakerna. Alltså enkla saker som vi gör varje dag i våra odlingar när vi odlar grönsaker och blommor, men som vi kanske ibland glömmer bort att kommunicera och som är så självklara att vi glömmer bort att prata om det. Men som kan vara jättevärdefulla för er som står med helt ny trädgård eller vill börja odla på balkongen och undrar hur tusan gör man. Så det försöker jag ägna mig åt det här året. Inte minst för att jag har en helt ny trädgård själv i anslutning till det här huset som jag odlar. Och då passade det så himla bra i tid att jag ju i februari, som ett litet tips, släppte min nya bok. Det är den 6:e boken från Skillnadens trädgård. Om favoritgrönsaker. Och här presenterar jag 15 jättebra grönsaker för dig som är helt ny med odling. Det är inte de lättaste, de kommer att ge dig lite utmaning. Men jag beskriver alltså från fröet till dess att du skördar. Hur ser grönsaken ut? Hur gör man de olika stegen? Hur kan man variera det och så? Boken är väldigt lätt skriven och väldigt lätt att hänga med i. Och besvarar några av de liksom allra vanligaste sakerna som man stöter på när man är ny med sin odling. Så det är tips nu när vi går vidare till just en av de där sakerna som man kan grunna hemskt mycket på. För mig är det ju lite av en så här sport. Jag går upp hit och så tittar jag på mina växter som en paus från när jag sitter och skriver. Och så möblerar jag om mina växter ganska ofta. Så att den som är stor och maffig kanske får nöja sig med dagsljus i ett fönster vid den här tiden på året. Och man pjoskar lite grann med småplantorna. Och en del plantor tittar man på och tänker så här, ja men är det inte dags ändå att plantera om? Och det där vet jag är väldigt svårt för den som är ny också. Ibland kanske man missar de där uppenbara tecknen på när det är dags att plantera om. Och så halkar man lite efter och växterna kanske börjar må dåligt och så där. Så idag tänkte jag faktiskt dela med mig av 4 stycken tips på saker som talar om för dig som odlar att nu är det dags att börja plantera om. I första hand då plantor som vi odlar inomhus och som sen ska planteras ut i trädgården eller i krukor eller på olika växtplatser. När vi odlar saker på friland så planterar vi ju inte om på det sättet. Nu klämmer jag lite bladlöss som jag ser här under tiden som jag sitter och pratar. En av ohyrorna som jag inte alls uppskattar men som jag lär mig att leva tillsammans med på olika sätt. All right, så 4 tips för att kunna se på plantorna när det är dags att plantera om. Och det första som jag vill tipsa dig om det är att ha koll på när saker och ting växer och inte växer. Därför att det kan vara en första indikation. Vi vill ju att plantorna ska utvecklas. Och vid den här tiden på året, dagsljuset ökar och plantorna är liksom de ska vara livskraftiga. Så måste de växa. Och när du ser att plantor av någon anledning inte växer, då kan du börja ana oro. Och helt enkelt fundera på vad växten har som du inte ger den just precis nu. Och det kan handla om då att om du sår i en bytta. Här har jag till exempel en sommarblomma som heter Sommarrudbeckia. Och den är sådd bara i några centimeter såjord, ser du här. Så ser plantorna ut så. De har sett ungefär likadana ut i några veckors tid. Det är bara det att just den här krukan har jag inte haft tid att göra någonting åt den. Men jag hade en likadan kruka. Den planterade jag om. Och då satte jag plantorna, bara stack ner dem i planteringsjord. Nu är det lite dåligt ljus här men du ser ändå. I ett tråg. Så jag har bara fyllt upp tråget med jord och sen så pluttat ner plantorna. Och de här är ju kanske 3 gånger så stora. Och det beror helt enkelt på att jag har gett dem näringsrik jord. Så de plantorna behöver byta växtplats och få ny jord. Det är inte säkert alltid att de behöver ha mer jord än det de stod i förut. Men de behöver ha ny jord, fräsch jord, näringsrik jord som plantorna kan utvecklas i. Så när plantorna står och stampar
och inte växer, så kan det vara ett tecken på att de behöver planteras om. Och även om du inte är säker så kan du ju ta liksom och plantera om och testa och se vad som händer. Så det är mitt första tips. De här plantorna, de började ju växa direkt när de fick ny jord. Svors, sa det. Och de har redan små rötter som tittar ut här under till. Jätteroligt. Tips nummer två är att en del plantor, när de har tröttnat på den där jorden som de såddes i, som kanske är såjord, och såjord innehåller ju ingen näring egentligen, utan den är ju bara till för att härbärgera fröet och den pyttelilla plantan, men sen behöver plantan en annan typ av jord som är mer näringsrik. Och när näringen tar slut i den jorden som plantorna växer i, så kan man ge sig katten på att bladen börjar ändra färg. Och det gäller inte bara för såjord, utan det kan också gälla planteringsjord, allt eftersom plantan har sugit ur den näring som finns i jorden, och då behöver den ju mer. Så har man inte tid att plantera om man ser att purjolöken börjar få gulnande blad eller sallaten börjar se skruttig ut och också får liksom gulnande blad eller vad det är, då kan man ju förlänga tiden i den där såjorden genom att vattna lite extra med någon näringslösning eller så. Men man måste börja fundera på, när ska jag plantera om? Bladen blir oftast lite gulaktiga när det börjar bli dags att plantera om. Tomater kan också få andra färger på bladen, typ lite lilaaktiga och så. Och som också är en typ av brist då hos växten som man åtgärdar till exempel genom att byta jord och plantera om. Så det är tecken nummer två att kika på. Tips nummer tre är väldigt uppenbar. Men en sak som man faktiskt ganska ofta glömmer bort att kika på, men som är så himla busenkel, så att det kanske är det enda tips egentligen som man behöver komma ihåg och hålla sig till. Många gånger så odlar vi ju flera plantor av en och samma sort. Här har jag ett helt tråg med paprika till exempel. Det är 12 stycken. Ungefär samma höjd på dem. Och det gör det väldigt enkelt, för då behöver jag inte kika särskilt på alla plantor, utan det räcker att titta på en planta och se om den uppfyller det lilla kravet. Nu gör inte de här plantorna det, för det har jag redan kikat förstås. Men jag ska visa på en annan. Här har vi en aubergine som såddes i december, tror jag. Den har fortfarande en ganska stor kruka. Men när jag vänder på krukan så ser jag här i botten, då sticker det ut en liten rotdel där. Alla krukor som vi odlar i så här på vintern och inomhus och så, de måste ha de här hålen i botten. Genom hålen så rinner överskottsvatten ut. Och om man odlar i mjölkkartonger eller liknande där man inte har klippt hål i botten, så stannar vattnet kvar. Det fylls upp allt eftersom vi vattnar, för ofta om en planta börjar må dåligt så tror vi att det beror på att vi inte har vattnat tillräckligt. Och när plantan står omgiven av jord som är helt mättad av vatten, så kan den inte tillgodogöra sig något syre. Och då dukar plantan under. Så hål i botten. Men när det börjar sticka ut rotdelar ur botten, då är det dags att börja fundera på att plantera om. Det är ett sjukt bra tecken. Det är så himla enkelt. Och har man då ett helt tråg som är den här paprikan, och det är en av 12 plantor som alla är ungefär lika stora och där rötterna börjar titta ut. Aha, tänker man, nu är det dags att planera in en planteringsfäll. Jag tänkte visa här. Här har jag en kruka där jag har satt 2 stycken små chiliplantor. Hade väl inte fler just då. Här började också titta ut små rotdelar. Jag kan stå kvar här. Så tänkte jag skulle försöka pilla ut själva plantan ur krukan utan att dråsa ner för mycket jord. Ser du? Så här ser det ut i krukan. När rötterna börjar att snurra sig här i botten. Och säger att hallå, släpp ut oss, vi behöver mer yta. Och då behöver man inte lyfta ut plantan ur varje kruka för att kontrollera hur läget är. Utan det räcker helt enkelt att bara vända på krukan och då ser man rotdelarna under. Och då vet man att okej, jag planterar om. Ofta behöver man inte göra omplanteringen samma dag. Liksom eller så. Men det är en indikation på att nu är det dags.
Och ofta gör jag så att jag går hit och skannar av plantorna och så ser jag att okej, de här är på gång. Och nästa gång som jag har en omplanteringsdag eller kväll, som det oftast är, eller till och med natt, så vet jag ungefär i vilken prioriteringsordning som jag tar saker och ting i. Och då grundar du på naturligtvis, vilken är den prioriteringsordningen för dig? Jag prioriterar oftast ätbart. Så att de sakerna som ska ge mig någon form av skörd som jag kan äta, de prioriterar jag och planterar om först. Så här nere har jag till exempel mängder med dahlior som jag har frösått, tycker jag är kul. Och de är också dags att plantera om, men det är ingenting som jag ska äta och därför tar jag dem sist. När tid finnes. Du får gärna kommentera, du som är van odlare också, och säga vilken din prioriteringsordning är. Det är ju alltid roligt att höra hur andra tänker. Sen finns det ett litet tips till och som också kan vara en bra hint och som man tränar sig lite grann på att se, men som ändå är väldigt värdefullt. Nämligen att se när en växt har en oproportionerligt liten kruka. Alltså när själva växten, alltså helt enkelt, börjar se för stor ut för sin kruka. Och ibland så är det så att man kanske inte ser det uppenbart när man väl tittar bara på växten så här. Men när man har odlat ett tag så här funkar jag i alla fall, så kan jag ta den här auberginen igen. Jag kan titta på den här plantan och sen så föreställa mig hur den plantan ser ut om jag skulle plantera den i en större planta. Skulle den se vansinnigt liten och fånig ut i den plantan eller skulle den se okej ut? Här har jag ganska stora blad på den här. Den växer kanonfint. Nu vill jag ju inte alls att den ska stanna upp och börja stå och stampa eller få dålig färg på bladen eller sådär att rötterna börjar snurra sig för mycket i botten av krukan. Jag vill att den ska leva och frodas. Och då kan jag bara genom att titta på den tänka att okej, den här och några till av auberginerna står verkligen näst i tur för att få snäppet större krukor och det måste de ha. Den snäppet större krukan kan vara den sista krukan som jag förodlar den i. Men det kommer nog upp då i en kruka som kanske är, vad kan den vara, så här 11, 13, 14 centimeter i diameter eller så. Det blir en större kruka helt enkelt. Så fyra stycken tips, saker att hålla ordning på och som indikerar att det är dags att plantera om växter som du odlar inomhus på vintern då. När de växer långsamt, står och stampar eller inte växer någonting alls, vad är det som händer? Vad har de inte i den här krukan eller den här jorden som de behöver ha för att frodas? Och hur ger jag dem det? Jo, men jag planterar om och provar. Dålig färg på bladen. Om bladen börjar gulna, ser bruna eller så här lilaktiga ut, så kan det också indikera att växten behöver något annat än det den har. Och då kan man prova att plantera om och oftast blir växten ganska nöjd då. Rötterna, när de tittar ut genom krukans små dräneringshål i botten, tydligt tecken på att det är dags att fundera på att ge dem en större kruka. Många av de här andra sakerna med att plantera om, jag tänker visa de här rudbeckiorna till exempel, det kanske i första hand inte handlar om att de behöver ha mer jord, utan det kanske bara räcker med att de får en annan typ av jord som innehåller mer näring och en annan struktur för att de ska, så att säga, biffa till sig och växa bra. Men det där är en avvägningsfråga beroende på vilken växt det är som man tittar på. Och också kika då på när växten har en oproportionerligt liten kruka och föreställa dig hur skulle den här växten se ut i en större kruka. Skulle det se bättre ut så kanske det är så att krukan behöver komma upp ett snäpp för att växten ska komma till sin rätt och också då få det som den behöver för att trivas. Nu kan man ju tänka så här att okej, nu blir det jättejobbigt och jättemånga saker att hålla ordning på. Hur ska jag få in det här i vardagen? Och därför vill jag avsluta med ett lugnande tips och säga att det är oftast inte så bråttom som det kanske låter. När vi odlar och läser på nätet och läser böcker och sådär om hur vi ska odla, så är det så att alla de där måstena och alla de där ska ofta här stammar från professionella odlare, alltså yrkesodlare som odlar både grönsaker och växter kommersiellt för att sälja, ha det som sin business. Man måste ha ett fint och perfekt resultat, man vill ha ett enhetligt resultat. Det ska vara en odling som är lätt att sköta liksom
ja, men i ett yrke. Kanske använda maskiner eller vattna på ett visst sätt när man använder vissa typer av bord inomhus i en stor anläggning och så. Men i en liten odling, som nästan alla hemmaodlingar är på ett eller annat sätt, även om de är stora, så kan vi vara så himla mycket mer flexibla. Vi har sätt att liksom parera för att vi kanske inte kan plantera om just precis nu. Vi kanske kan gödsla plantorna lite extra så håller de sig 2 veckor till tills vi har den där helgen som är fri och när det inte är en massa aktiviteter inplanerade. Alltså man kan labba ganska mycket med detta. Så känn dig inte som en dålig odlare eller håll inte på att be om ursäkt när andra odlare kommer och hälsa på för att du inte har hunnit med just precis det som du har tänkt dig. Men många gånger i min egen odling så är det ju så att jag liksom rent teoretiskt och praktiskt vet vad jag behöver göra för att följa regelboken. Men jag måste nästan så här maniskt låta bli att göra vissa saker för att ha tid med andra saker i livet som ändå är viktigare. Att natta barnen och handla mat och laga mat och nu i vårt fall renovera huset. Så det är hela tiden den här vågskålen. Men det man behöver bära med sig är att i slutänden så blir det nästan alltid någonting av allting i alla fall. Och om du odlar som jag, alltså ganska mycket, och du har ganska många plantor och aubergine och sådär, så inte tusan märker man om det skulle försvinna 3 stycken för att man var sen med att plantera om eller inte lyckades gödsla maximalt så som man ska. Så det här måste man ha i bakhuvudet hela tiden. Och de tips och råd som jag delar och som andra delar, det är såna här saker som man kan ha koll på och som funkar bra om man har möjlighet att ha koll på dem. Men det funkar också att slira lite grann på det där och det gör de allra flesta av oss. Så det hoppas jag kan vara betryggande för er som är helt nya. Och det skriver jag också om inledningsvis i den här boken där jag vill dela liksom bra nybörjartips och så också. Förutom att jag säger grattis till alla er som börjar odla just i år ändå. Att jag menar, det skiter sig garanterat för många av oss på många olika sätt. Men odlingen har så många fantastiska lager som är så svårt att sätta ord på. Som inte bara handlar om att skörda en morot och äta. Utan som också handlar om ett välbefinnande. Alltså den här upptäckarlusten och den fascinationen över att det växer. Att det bildas knoppar och att det kommer frukt och... Ja, det är så mycket sånt där som man vill förmedla och som odling handlar om. Och som inte bara kan liksom fastna vid punkter som man måste hålla på att göra hela tiden. Se det som att man kan göra istället. Med detta så tackar jag för nu. Du får hemskt gärna kommentera den här videon och säga någonting om hur du brukar resonera när det är dags att plantera om. Eller om du har någon särskild fråga om det så kan jag försöka lyfta det i nästa veckas tips kanske. Läs gärna mer om min trädgård och sök tips eller ställ frågor på sarabackmo.se eller sarabackmo.com. Må så gott så ses vi snart igen. Hej då!